Välkommen tillbaka den här genomgången handlar om parenteser och är baserad på M matematik 1a av Holmström. Bland annat då de är många som har skrivit boken och det handlar om parenteser som du kan hitta i sidan 10 11 i din bok då och uh, de uppgifterna som du ska göra efter den här föreläsningen är 1-0-36-1-0 vi ska börja. Om du kommer ihåg, vad du, eller om du har tittat min förra genomgång, nu då, så vet du att vi har, vi har olika i flera räknesätt i samma uppgift, så vi har prioriteringsregel, vi måste prioritera. Innan så har vi gått igenom att om vi ser multiplikation och division så det är de som vi gör först. så Vi har multiplikation och division. Det är de som vi ska göra först innan vi ska göra addition och subtraktion. Men om det finns parenteser, det är de som vi ska göra först. Senare när vi har gått igenom även potenser så potenser kommer också i samma väva där med parenteser. Då. Okej, okay. så ska vi titta, vi har fyra exempel här som hämtas från eran bok. Jag har tänkt att jag ska förklara vad som finns i eran bok så, så att ni blir inte så förvirrad. Så även exempel kommer jag att använda också. Eh, så har vi 100 subtraherar med, vi har parenteser först som vi ser här. Det är parenteser först som vi ska göra. Så har vi 100 minus 20. Så har vi 80. Så Om vi subtraherar 20 från 100, då har vi 80. Här har vi ännu mer, men om du ser här, vi har 7 adderat med 2. Vi ska göra först den här i parentesen och det är ju 5. Och sen nu ser du att vi har multiplikation. Så har vi 7 adderat med 10 och sen har vi Se däremot, det är många som blir förvirrad med den här. Om det ser ut så att uh, det finns två termer i en division, om det finns två termer där då som du ser här, det finns två termer i en division, i eller nämnaren, det finns vad vi kallar osynlig um, osynlig eh, parentes. Så det är de som vi ska göra först, de som har två termer, inte division direkt. Så vi, så, så, så vi adderar den här först och sen vi kan nu dividera med två, Så har vi sex. Och här, vi har gjort likadant redan med B, så den här är väldigt enkelt nu så vi har 3 multiplicerat med 6. Så den ger oss 18. Så Som sagt, gå tillbaka, gå till din bok nu och lösa de uppgifterna som finns i sidan 10 till 11. Och vi ses till nästa genomgången.